Den 14 juli 1719 var det auktion på Stockholms auktionsverk. Men det var inte möbler och tavlor som såldes, utan det var någonting som Karl XII faktiskt uttryckligen hade förbjudit försäljning av. Det var kanoner och mörsare som hade tagits som krigsbyten från Sveriges fiender under århundradenas lopp. Men de här skulle ju sparas för eftervärlden, och kungen hade till och med beordrat att alla de kanoner som tagits under Stora Nordiska kriget skulle få en alldeles särskild inskription där man kunde läsa i vilket slag de hade tagits. Men kungen var ju död och Sveriges kassa var i ruiner. Man behövde få in mer pengar. Av alla de tusentals kanoner som har tagits som krigsbyten och troféer på slagfälten under århundradena så är det bara ett par hundra som återstår. Vissa har ju alltså sålts, andra har smälts ner för att göra nödmynt av och åter andra kom till användning i svenska armén igen. Trofékanoner har till och med använts för att gjuta den staty av Gustav Vasa som står på Riddarhusets gård. Man kan med viss fog säga att kulturarvet förstördes till en ganska stor del redan under 1700-talet. Men som tur är så har vi faktiskt bilder på alla dessa försvunna kanoner. Och de vi har att tacka för det arbetet, det är syskonparet Anna Maria och Filip Jakob Telott. Anna Maria och Filip Jakob, de var erfarna konstnärer redan i 20-årsåldern. De var uppvuxna i Uppsala och där arbetade deras far för universalgeniet Olof Rudbeck. Och de båda syskonen och deras far, de producerade tusentals illustrationer till Rudbecks botaniska verk Campus Elysei. Men 1702 så flyttade familjen till Stockholm och Filip Jakob, han fick tjänst som underfyrverkare vid artilleriet här i Stockholm. Och de hade sina lokaler här, där Armémuseum finns nu på Artillerigården. 1706 så fick han då uppdraget att utföra alla dessa teckningar av kanontroféerna. Och självklart så tog han sin syster till hjälp. Och det här var ett noggrant arbete. Och man kan se minsta lilla detalj på kanonerna. Han har, och hon också naturligtvis, har avbildat både dekoren, inskriptioner och till och med skadorna på kanonerna. Och det här är ju ett ovärderligt dokument och en rik källa till kunskap om hur kanoner såg ut på 1500- och 1600-talen. Det här var ett långdraget arbete och inte förrän på 1730-talet så blev det färdigt. Men tyvärr så fick aldrig Anna Maria se det slutfört. Hon och hennes syskon var några av de många tusen som avled i pestepidemin 1710. Men nu kom det sig att man överhuvudtaget kom på idén med att avbilda de här kanonerna. Ja, redan 1677 så bestämde Karl XI att alla de fanor och standar som togs som troféer under det pågående skånska kriget skulle målas av. Han hade hört alarmerande rapporter från sin rustmästare som berättade att i arsenalen så låg troféerna från 30-åriga kriget i hörn, mögliga och råttätna. Så fick det ju inte vara. Karl XI förstod naturligtvis att de här fanorna som var gjorda av sköra sidentyger inte skulle hålla i all evighet. Men han ville ju samtidigt att kommande generationer skulle ha en chans att veta hur troféerna hade sett ut. Därför skulle de målas av. Och uppdraget gick till konstnären Olof Hoffman. När alla troféer från skånska kriget var avmålade, då fick han i uppdrag att fortsätta med de som hade tagits av kungens företrädare.
Och det här blev ett jobb som han fick hålla på med under hela sin livstid. Och resultatet är 30 volymer med över 3000 färgglada gouacher av fanor från Ryssland, Danmark, Polen. Alla länder som vi har varit i krig med någon gång. Och de finns också bevarade här på Armémuseum. All denna möda med att måla av fanor och kanoner hade ju som syfte att bevara minnet av den svenska arméns framgångar på slagfälten och av de svenska kungarnas militära makt. Det här var ett sätt att befästa stormakten Sveriges plats i Europa helt enkelt. Och trofésamlingen fungerade som ett skrytobjekt. Man tog gärna med utländska ambassadörer och andra gäster för att beskåda dem i arsenalen. Och det fanns till och med planer på att uppföra ett storslaget trofépalats i Kungsträdgården där allting skulle ställas ut ungefär som på ett museum. Tanken var att troféerna skulle bevaras i all evighet. Men Karl XI var ju en realist som hade fått höra att troféerna faktiskt riskerade att förstöras. Det var alltså bättre att se till att låta avbilda dem, så var chanserna större att de skulle finnas kvar i eftervärlden. Men så här 300 år efteråt så kan vi ju konstatera att de här väldigt sköra, tunna sidenfanorna, ja, de har klarat sig ganska bra. Där har vi nästan allihopa kvar fortfarande. Men de tunga, stadiga metallkanonerna, de har till största delen förstörts. Eller ja, kanske återvunnits är ett bättre ord i många fall. Och av de som ändå finns kvar så är det faktiskt några stycken som finns utställda på gården, på artillerigården utanför Armémuseum. Och de kan vem som helst komma och titta på även när museet är stängt.